Tjenare folket och välkomna till en sprillans ny video här på min pappas kanal. Idag så la jag på min Instagram att vi skulle göra en Q&A liksom, och bad er att ställa frågor, för att det är roligt. Och jag tänkte liksom besvara lite frågor här då, för att ja, det är roligt. Så att Hannis.kobo frågade, nej det gjorde hon inte, hon sa att jag var söt. Tack, tack så mycket. Johannes, 1605, 1610, vad är din favoritfärg? Det är nog bebisblå just nu faktiskt. Väldigt trendigt nu bland oss i min ålder här faktiskt. Ja, så är det. Vill du ha syskon undrar Hannis.kobbo. Ja, jag vill ha en syster nästa gång. Snälla mamma, snälla pappa, ge mig en syster. Och sen vill jag ha en hen också. Och Vilgot Lundvall undrar, vad är din favoritmat? Alltså liksom de första dagarna där liksom, då var det tutten som gällde. Så var det ju. Men sen allt eftersom nu så gillar jag att suga ur en flaska sån här mjölkersättning. Heter Semper eller någonting tror jag. Jättegott alltså, ni måste prova det. Tycker du om din pappa? Ja, ibland faktiskt, men mestadels så är han lite jobbig. Han liksom ska ha med mig i videos och hålla på. Nu var det ju på mitt egna initiativ. Pappa, kan inte jag få göra en specialer här nu? Jag vill göra en Q&A idag. Det är ändå söndag och jag fyller ändå 2 månader liksom. Men annars så liksom tvingar han mig liksom. Och det är, alltså han tycker ändå att han ska fråga liksom. Aggi Unsek Ekman undrar, vem är bättre, mamma eller pappa? Det är ju rätt så självklart att mamma är bäst, eftersom det var hon som liksom så att jag typ kom till den här världen. Fast ja, sen så tog jag en annan utväg, men liksom jag kom inte ut liksom. Och sen tog pappa emot mig liksom. Och det var ju kul också. Han är liksom helt schysst och så, men alltså mossan är under bäst liksom. Olle eller Ollo.e undrar, hur mycket vägde du när du födde? Jag vägde 4015 gram. Ja, det blir typ över 4000 kilo. Nej, 4 kilo blir det ju. Vad gör du på dagarna? Jag sover. Sen vaknar jag. Sen skriker jag lite tills pappa eller mamma ger mig mat. Och sen kanske jag får ont i magen och skriker lite till. Men sen så kanske jag drar en rap och bajsar lite. Och så byter de blöja på mig och sen sover jag igen. Och sen så går det liksom om igen då. Hela tiden liksom. Simon, L-0400. Är pappa bättre än Cytros eller Samper? Vet vad? Pappa är bäst när det gäller liksom dataspel. Och CS framförallt, han är jättebra på att skjuta huvuden av folk. Han är jättebra på det. Fredrik Johansson undrar, vad vill du bli när du blir stor? Jag vill bli en leksaksbil, tror jag. Då kan man liksom åka jättefort. Och man kan samtidigt hänga med sina bästa bebispolare liksom. Och så, ni vet sådana här små mattor som man har på golvet i bebisrum. Sådana här med bilväg och sånt. Som vill jag åka på. Det hade varit roligt. Anna-Tullin undrar, vad gillar du att göra på dagarna? Vem är bäst? Mamma eller pappa? Nu var det 2 frågor. Det var lite mycket. Det kan jag göra när jag är 3 månader. Så jag tar bara, vad gillar du att göra på dagarna då? Och det är ju, min favoritsyssla är faktiskt att bajsa. Men det kan även vara den bästa sysslan om dagen liksom. För om man inte byter blöjan då, så liksom kan det liksom börja svida och sånt i, alltså, det här är ju en family show då och så, men alltså i stjärten, så, får man säga så? Ja, det får man, ja. Ja, men så, ja, så. Jonas Musslinder, ursäkt, vilken rank är du på CS? Företecken. Jag är Global Delete, så att jag har inte spelet, för jag tog bort det. Verish 05 undrar, vad ska du göra i sommar? Och det vet vi. Ja, jag vet inte vad mamma och pappa ska göra faktiskt med mig. Vi kanske ska sola och bada och nej, jag vet inte. Vi får la se. Gå in och följ mig på Instagram, den ligger här. Liksom där kommer ni se vad jag gör på sommaren, tänker jag. Filmer Svenlin understreck undrar, vad heter du i mellannamn? Frågetecken hjärta. Hjärta. Betyder det att han kär mig, pappa? Nej, alltså det är, man bara skriver så, Leo.
Jaha. Ja. Jag heter Johan och Emanuel. Ja, så är det. Nu tycker jag att vi avslutar den här Q&A. För att liksom, nu måste jag sova igen. För att jag är inte vaken så jättemycket nu faktiskt. Men alltså, jag tyckte ändå över den ansträngningen här. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det får ni jättegärna tumma upp det här klippet. Så att vi kan göra fler sådana här videos där jag sitter och pratar med er. Och så får ni jättegärna prenumerera på min pappas kanal. För annars missar ni ju den videon. Och det är ju inte roligt, tänker jag då. Men ni får det så jättebra då. Hej då! Hej då! Puss puss! Oj oj oj! Pappa, nu får du hämta mig!